och välkomna till Tjäderleksmossens naturreservat. Här vid skylten ligger strax utanför Almunga i Uppland. Här ser du Tjäderleksmossen och vi är här vid den här parkeringen. Här finns det också en parkering och jag tänker att vi går ner till Skärsjön i alla fall. Och sen så följer vi antagligen dit, kraftledningen tillbaka och så hit. Det känns som en lagom tur idag. Här är det lite blött. Det är inte så farligt. Vi tar oss förbi utan att halka. Det gäller att hålla tungan rätt i mun här, för att det är mycket rött och stenar och det är verkligen nyligen fallna träd här. De har ju varit här och röjt lite, men som ni ser här framme, titta, ligger ju fortfarande kvar. När man kommer till det här jakttornet, då har man kommit halvvägs ut mot sjön. Kom tjej, får vi fortsätta. Det är stenig terräng och mycket rötter, så det gäller att se var man sätter fötterna. Det är inte så lätt att filma i den här terrängen. Nu kommer vi fram till den här vägen. Eventuellt så går vi vägen dit och tillbaka. Vi ska se sen. Vad det är som var bumvägen när vi kom. Här står det i alla fall. Det har gått 1,2 km. Och så kan vi några meter gå. Det är alltid lite mätt när man har hundarna med och man är inte lika rörlig som när man går själv. Eller man är ju rörlig, men tänker om det blir lite kämpigt att ställa ut när man ska filma sådana här YouTube-videos. Så blir det lite kämpigt när man ska ställa ut. Det är det man gör. Man ställer ju tripoden fram, man går dit, ställer upp den, sen backar man igen, så ska man gå tillbaka, så ska man gå förbi och sen så får man gå tillbaka och hämta den igen. Och med två taxar så blir det lite kämpigt. Så vi kör så här just nu. Vi ställer väl upp den någon gång. Nu blir det ju lätt gången. Verkligen. Fan, för det blir det lätt gången en bit fram. Så vi ska vika av. Här fan mig. Den plan. Så då, vi kommer ner till den här vändplanen. Här ska vi följa. Okej, de här två taxarna har fått upp spår på någonting så att... Oj, här var det brett. Nu är det sista biten fram till sjön då. Här har vi vindskydd, eller... Bäddförråd, menar jag. Och ett dass är här. Och där uppe ligger den där stugan. Som är gratis att låna. Jag tror vi tar med lite ved.
Här får vi gå mamma. Kom. Här är den här stugan som man får låna. Okej. Då har jag huggit lite ved här. På den här. En sån här har vi hemma också. Perfekt. Då behöver man inte vara rädd att hugga sig i benet. Nu går vi in och kollar i stugan här inne. Se hur den ser ut. Har ni sett? Fan vilket läge. Hallå? Är det någon hemma? Här, titta. Här är det sovplatser. 4 sängar. Öppen space. Bord som man kan titta ut. Jättefin utsikt. Här fanns det ju gott om torrbed. Kolla. Här. Fin stuga. Här, kolla vilken utsikt man har. Här. Skitmysigt. Så, då går vi in och lämnar boken. Gästboken. Här lådan. Det är mitt baksta. Den låg. Kanna. Då får vi gå ut till de här taxarna. De börjar bli otåliga. Vi ska gå åt till eldplatsen. De är lite otåliga. Platsen. Nej, här. Där är den. Hunna. Så. Oj, titta. Wow, kolla det här stället. Helt magiskt. Snyggt. Taxarna. Och så ska vi tända en eld här bakom mig. Med mig en sån här från 24 hour meal. Det är blöt mat som man värmer med hjälp av vatten. Normaltiskt. Med hjälp av vatten i en sån här påse. Så man behöver inte ha med sig något stormkök. Perfekt om man inte vill släppa med sig så mycket. Man ska fylla de här påsarna med vatten. Och sen så finns det som ett värmeelement här i som aktiveras med hjälp av vattnet. Och det ska vi testa. Jag har med 2. Ibland funkar de inte. Man får ha med någon extra. Det blir inte varmt. Och det bästa med det här är att man kan ta sjövatten. Nu är det långt ner till sjön här och jag är faktiskt med i vatten. Så att vi drar igång den här. För den tar en liten stund innan den blir varm. Så
kan vi vänta på elden under tiden. Så då ska man dra man av här. Det finns tydligt. Sen ska man fylla vatten till hit. Det är som en kant här. Nu gör vi det. En tejp här, man ska tejpa dem också sen. Och då måste man ha lite koll på tejpen. Så, då tar vi lite vatten som jag har med hemifrån. Annars hade det gått lika bra som sagt med sjövatten. Sen stoppar man ner den här i den här. Sen rullar man ihop här. Eftersom den här påsen, matpåsen, som stoppar ner den är för sluten. Det är ju därför man kan använda vanligt sjövatten. Så, sen så ska den här kudden bli varm här i. Nu ska vi bara vänta på att den aktiveras. Som sagt var, det är inte alltid den gör det. Och där får den också. Oh, hur gick det med elden nu då? Den rasade ju när jag satt och snackade ner. Nu ska titta här. Nu har den sväller den. Och det bubblar som tusan här inne. Det är... Då är den bara att aktivera den här. Jag fick gå in här istället. Det är lättare med taxan och det blåser rätt rejält där ute. Nu provar vi att elda i kaminen. Mysigt. Då kan jag taxan och lösa nämligen när vi är här. Ska vi äta maten här också. Kul att prova på att tända i vedkaminen. Det kändes så länge sedan jag var ute och bodde i såna här stugor. Roligt att testa på. En sån här stuga skulle jag kunna tänka mig att ha själv. Bara en vedkamin. Enkelt. 4 sängar. Och så utsikt mot en sjö. Det hade passat mig perfekt. Får man laga mat den här på. Eller så har man med sig sitt stormkök och laga mat. Nu är det rått idag. Det är bara 3 plusgrader idag. Trots att vi är inne i maj, men, och det blåste kallt när vi sjön. Så att vi går in här, käkar vår lunch, provar att tända i kaminen. Och så ska jag käka den här maten som jag började värma när vi sjön. Den är säkert precis lagom varm alldeles strax. Mysigt, här vid sjön. Nu njuter jag. Det här är livet. Då har jag sagt hej då till stugan och så kommer jag tillbaka till bilen helt enkelt.
starka krafter det måste vara för att bryta av träd så här. Eller hur? Flera stycken. Ja, ni undrar kanske var Fredrik och Bruno är. De jobbar. Det är Kristi himmelfärd. Jag är ledig torsdag, fredag, lördag, söndag. Men Fredrik och Bruno de jobbar som vanligt på idag, torsdag och fredag. Så till helgen får vi hitta på någonting tillsammans när de kommer när de har slutat jobba. Nu är vi snart framme vid parkeringen här. Här körde jag igen. Så när vi tittar här uppe. Här har vi parkeringen. Nu tänkte jag bara säga tack för att ni hängde med på den här videon till Tjäderleksmossans naturreservat. Jättefin stuga som går superbra att övernatta med. 4 bäddar med madrasser och en kabin man kan elda i och ved fanns det. Och det fanns både yxa och klyv. Toppen ställe verkligen. Man kan gå en rundslinga här. Det valde jag att inte göra idag eftersom jag har varit sjuk. Jag har varit sjuk i 2 veckor. Haft hosta och förkylning som sitter i fortfarande. Så vi gick samma väg fram och tillbaks. Det blev väl kanske 4 kilometer idag då. Det får räcka. Då säger vi tack för idag. Så får ni ha det så bra. Då ses vi i nästa video.